Okej, nästa. Bilden visar grafen till linjen L som ni ser här. Så det här är linje L. Så vilken ekvation är här linje L? Så vi behöver två punkter. Eller det behöver vi inte egentligen. Vårt K är ju två steg där och ett steg uppåt. Så vårt K är en halv. Och m är 1. Så har vi a där och då i är lika med en halv x är där med 1. B, rita linjen m som är parallell med l och som går igenom punkten negativ 2 och negativ 1. Så om vi ritar den, vi har negativ 2 och negativ 1 där. Det ska vara parallell. Så. De aldrig träffas. Två steg till höger och sen ett steg upp. Okej. Så det ska vi se ut så. De är parallella. Och det här är ju. Den går igenom origo. Så den här är proportionellt. Och vi skulle gå igenom origo där. Och vi skulle ta. Vilken ekvation har linjen M så har vi i är lika med en halv x.